Och då deflaterar skruven. Klickar du och fortsatt är riktig sammanhang mellan löpande priser och avskrivning. Avskrivningen är alltid, själv om du avskriver, så är det i löpande priser. Så då må du deflatera det, visst du har fasta priser. Vi har också då kommit till den konklusion att vi var färdiga med säkerhetstillfället. Och vi står igen och ser, må se lite grann på hur vi ska bringa osäkerhet in i kontantströmmen. Och det är nog en lite väg att gå. Och vi kommer till att gå in om en del ting. Både teorier och tankar om hur vi ska göra. Nu må vi kasta undervejs och så tillbaka igen till upprinnelsen. Så det vi gör först är att se hur vi kan knyta detta mot ägarna. Så att vi får nytten till först det som vi har sagt att kontantströmmen ska till. Köpekraft alltså. Men husk på att vi nu följer till en ny dimension. Inte bara avkastning som är viktig. Men vi också tar hänsyn till att risiko är viktig. Risiko är viktig på en måte att säga att det helst vi inte vill ha. Det må vi också uttrycka tydligt vad vi menar med det. Så ska vi genom en portefölje, teori som vi kommer in i efter att nyttotiden är över. Rätt och slett för att se att portefölje har en ganska stor effekt på risiko. Och det är därför vi går om portefölje i hela taget. För att en portefölje, det är bättre att satsa på en portefölje, alltså en kurva av ting, än istället för att satsa på enkelstående ting. Och det är därför det är också lite intressant att tänka igenom risiko för innovatörer. Och det må du också pröva att tänka lite själv. Och jag förväntar dig med att du också ställer de korrekta frågorna till mig. Och kommer undervisa. Så ska vi överföra portföljeteorin tillbaka igen till en kapitalteori. Som är för det att vi ska ha en bruk av Novari-metoden så att den blir korrekt. Och vi ska inte göra någonting med den metoden. Metoden ska ligga fast tillsammans med internrenten och annuiteten och så vidare. Det gör vi ingenting med. Men det kan vara någon av de parametrarna in i det som vi ändrar. Vi måste alltså justera det. Så ska vi gå på finansiella beslutningar i efterkant av det. Som det står här. Så nu ska vi då gå mot sista halvdel. Del 2 av 2. Då kan jag på teater, ikke sant? Sektion 2. Det jag först vill säga, det är det här, det risikofyllda projektet. Det vet vi alltid det. Varför är det risikofyllt det? Jo, för vi snackar om framtid. Och det vill jag också se generellt sett att projektet som en bedrift ska förhålla sig till. Det kan inte med exakt se hur stora kontantströmmen blir. Men det har en förmening om hur stor det blir. Men det klarar aldrig att sätta ett fast bestämt tal på det. Och därför så är det ofta slik att det har en viss fördelning runt en förväntning. Och då kan jag tänka mig en normal fördelning. Där du har en mittpunkt med en standardavvik. Så det är en slags kontantströmmen är rätt och slett en förväntning. Om en framtid. Hur den fördelningen ser ut. Den är högst osäker. Om man är normalfördelt. Det är ju ett spörsmål. Det behöver man slett inte vara. Så dessa risikofyllda projekt. Må vi jobba lite med. Men hur ska vi få det in i ha sin nytta? Och därför så är vi inne i en värld där vi sitter och ser faktiskt slik på det här. Och det är väl igen tillbaka till investeringskonsummodellen. Och så har vi allerede diskuterat vad som sker när renten ändras K. Vad var det vi sa allra först om risiko? Ja, vi sa rätt och slett att vi antar att en K existerar för vart risikonivå. Och därmed så vill du se följande utveckling. Och vi må justera alltså K i framtiden. Det är det som är vår uppgave.
Och det är alltså kapitalkostnaden vi ska jobba med. Och det är där kapitalmarknadsteorin kommer in. Och den K:n här, som vi då ändrar lite av notation på ett vart i sån investeringsanalyser, slik att vi ser att det är risikojusterat. Då måste vi ha en helt klar normativ tankegång om det. Hvordan normalt sett detta bör se ut. Och detta har ingen ledelse, ingenting med att justera. Det har ingen grund till det. För det har ingen nyttefunktion i det där. Det är kun ägaren som ska vurderas. Ledelsen, det ger dig katten i. Och det, det ska heller inte ha någon särlig beskyttelse för den funktion det har. Det är väl gott betalt där, det är säkert sett det sist. I alla fall, speciellt i utlandet. Så här har jag för exempel två stycken. En som ligger uppe, det här betyder att räntan är rimlig. Ja. Lav. Alltså kurven är närmast flat. Det betyder att väldigt många projekt startas. Vi ligger långt upp på den fysiska investeringskurvan. På den K2:n så ser du att räntan har ökt. Kurven har flyttat sig och kör sig ner. Han har rätt och sett flyttat sig uppåt. Liksom där. Och det betyder igen att antal projekt går ner. Och den måten lär sig. Visst risikoen uppstår. Man kan nog märka att risiko är knyttet till enkelstående projekt och inte till en ekonomi. Men där kommer ju centralbanken in. Husk på det. Inte glöm det då. Men för enkelte projekt så vill en slik K vara tillknyttad till ett projekt. Och det är den fokusen vi ska ha. När det gäller samhällsekonomi så man kan märka också att K är knyttad till pengepolitik. Och det är centralbanken som kör stort sett. Och visst jag då önskar för exempel en mer fattig ekonomi så sätter ni ner räntan. Och visst jag då ska ha gränsekonomin så sätter ni upp räntan. Det ser du inte med en gång effekterna i en sån diagram som det här. Investeringarna går upp och ner med basis i den. Så då kan vi tänka också då i andra omgång. Projekten, väldigt risikofyllda projekt med hög K. Ja, det kommer det. Långt ner på kurvan. Det kräver en väldigt hög novari. Eller kan vi säga? Det är fel att säga det också. Vad är det kräver? Jo, det kräver en hög internränta. Det är riktigt att säga det att när räntan är justerad och vi får en hög K så märker vi säkert att novari ändå vill ha en tendens att gå ner i. Men när fortsätter så kräver jag att någon ska vara positiv. Du kan se allt här. Men för vi går så långt. Så bara konkluderar vi först till höyre. Vi ser att antal projekt går ner. Men husk igen på. Två nivåer här. En knyttad till samfunnet. Makro. Och den andra till mikroen. Mikroen. Det är enkelt så projektet också. Enkelt så, bedrifter, producenter och så vidare. Så du märker också att vi snackar mer om mikroekonomi än makro. Vi snackar om bedriftsekonomi. Så det ökande ränta i mindre antal projekt reducerar aktivitetsnivå. Och det är motsatt också, vice versa. Idag så ser vi en helt sån tendens på att räntan ska ner. Du kan säkert fått räntebrev allesammen. Att räntebreven nu ska ner och så vidare. Det hade vi ju förväntat för ett par år tillbaka. Men det knyter lite grann emot att ekonomin är vänligtvis inte världens bästa runt omkring. Så, usikkerhet. Låt oss börja lite försiktigt. Här tar vi det roligt. I begynnelsen, men det går vill väl stort sett då mot det sägas att detta är grundlaget för vad vi är. Så det vi snackar om, det är rätt och slett två dimensioner. Dessa två dimensioner är knutna till dessa axlar som vi har stadigt snackat om. En med förväntning,
forrentning, det vil si R. Husk på at vi snakker ikke om pris, det er renta og avkastninger. Og det er litt viktig at dere tenker på at dere ikke roter det. Og den andre dimensjonen, det er risiko. Og da var vi inne om at han ville opp i nordvestjørnet. Det vil si høy avkastning, lav risiko. Men det må jeg forklare. Det må jeg ha en klar forhold til. Derfor så går jeg inn i nyttemodellen. Skal vi se etter hvert på overføring fra nytte til portefølje, og fra portefølje til kapitalverdi. Så først, nøkkel. Er fremtiden ukjent? Vi har forventninger, dette er sagt. Og vi vet at forventningene men nødvendigvis ikke er sanne. Altså, det du ser er noe langt annet enn det du observerer, eller det som virkelig blir. Så må du ta beslutning som er for risiko, men da må du også passe på at det er både positiv og negativ. Det endelige resultatet, utkjøpt. Husk på at det kan godt være det at dere havner på nedsiden av en forventning, og der blir dere hele levetiden. Men det kan også være at noen er suksessfulle, og da er det på oppsiden av forventningene. Altså er positiv risiko. Så, noen er suksessfulle. Om det er flaks eller om det er andre ting, vi vet ikke. Noen klarer seg bra, men det er et fåtal. Må ikke tro at det er mange. Det er et fåtal. Veldig få. Vi foretar noen enkel tilnærming. Og det er investor vi ser på. Vi antar då att han misslikar risiko. Jag säger det i utgångspunkten, men jag måste visa det. Jag kan inte bara slänga det ut, inte sant? Jag måste visa att en investor har riskoaversion. Eller så har vi ingen måte vi håller på med. Vi måste visa det alltså. Och så ser du också dess högre risiko, dess högre kompensation. Och det är här problemställningen ligger, för exempel med detta problemställningen med för exempel vid egen med kapital i en bedrift. Och bedrift har hög risiko. Ja. Ska inte de få avkastning på de pengarna då? Det är utbyte, ikke sant? Nu må dere förstå det där. Det är väldigt viktigt. Så det att dere får ränta på pengarna i banken. Utbytte er det rentene som eierne får, fordi de har skutt inn kapital, som kan være veldig risikofylt. Det er viktig at dere ser. Så konsekvens, så har vi også det med for hvert risikonivå, flere og flere og flere. Ja, jeg sier det rett og slett. Det er et uendelig antall renter. Ingen begrensninger. Det samme som at vi har sannsynligheter mellom 0 og 1. Det uendelige antall. Det er ingen grenser for muligheter. Bare jeg har en plass på tallinja. Det har du sikkert sett. Hvor mange decimaler har vi? Fra 0,000000 og så opp til 1. Det er ubegrenset. Det er bare antall decimaler det kommer an på. Så, jeg blir enig om at nåverdien bruker vi. Ingenting nytt. Der har vi han. Men, legg merke til, det står en stor R der. Og det er det avkastning etter skatt. Så lenge jeg tar med avskrivningene, så er det etter skatt. Du kan fjerne avskrivningene. Då är det förskott. Och då måste du passa på att R likväl har en helt annan förtolkning än vid säkerhetstillfälle. Så R är både för och här i detta tillfälle efter skatt. Hade vi tagit veck avskrivningarna och skatten så har vi fått förskott. Men då måste du ha en annan notation på R. Slik at du
enten skriver då med fotnote S på enden, förskott, och lar vara förskott. Det är upp till dere. Det samma vill då också ske här med internräntemetoden. Men den lägger vi här, här sker ingenting. Här är ro fortsatt det samma som för. Men nu sammanligner vi. Är den väck? Ni goda, kom on. Nu ska ro vara större än den arna. Alltså den risikojusterade räntan. Ingenting nytt. Jag bär pass på att när jag har med avskrivningarna här så är det ett skatt. Har jag tagit väcka avskrivningarna så har det varit förskatt. Och då må du passa på att justera den där detta. Det är bara en minus S-funktion på. Så R och förskatt. Hvis du tar ett skatt så må du bara passa på att gange med avkastningen. En minus S förskatt. Problemställningen som kommer ut av detta. Hur bestämmer risken som är knyttet till ett bestämt investeringsprojekt? Ja, det är ett gott spörsmål, men det må vi svara på. Så om jag startar ett uppträdsanlägg på ett näs här ute och finner ut att det är tingen jag vill lyst att hålla på med. Vad är risken? Vad är den framtida risken på det framtida kontantströmmarna som är knyttet till laxeprisen? Jo, för exempel russisk bojkott. Haha. Och hur finner vi sådana avkastningskrav som är knyttet till den risken? Och det måste vara helt konsistent alltså. Det är därför vi snackar om en normativ sak. Där vi inte ska beskriva någonting av det som sker i världen. Vi ska fortälla hur detta ska göras. Bombasta final. Och då har ledarna ingen möjlighet till att undgå det här. De må följa det här. De må kunna det här. Och visst inte det kan det, kan detta, så gör det jobben sen. Vi begynner med förväntet nyttemodellen. Och då ska vi ta rätt och slett och köpa den beslutningstagningen som vi önskat. Normativ, ikke sant? Då genom valga investeringsalternativa. Vi har nog dessvärre fått det usikre tillägg. Alternativen är usikre alltså. Och vi vill gärna se på hur aktionärerna reagerar på det här. Och det här reaktionen blir rätt och slett vara hur de nu tar beslutningar. Och den här bör vara så realistisk som möjligt. Jag ska fortälla dere kanske det största problemet här. Det är inkompetens och utvitenhet av sin egen insikt när det gäller risiko. Och det här problemställningen ligger i många tillfällen. Jag ska visa dere hur irrationella dere blir. Totalt irrationella. Konsekvens. Vi må både in med en teori och vi må in med modeller som ger oss de riktiga risikohållningarna och hur vi kan flytta den problemställningen som aktionären har in i projektet. Så att vi får en riktig värdering av när novarierna är positiva. Praxis har jag sagt för. Och hjälp av nyttemodellen, nytteteori i den corporate finance eller innanför finansiell ekonomi så är det enaste måten jag kan göra det på. För jag må veta hur det reagerar. Och hur gör du det? Jag förväntar dig att det är rationellt. Jag må anta att det är det. Men det är det faktiskt inte. Men där får vi komma tillbaka till. Så. Vi ser på modellen slik.
Individuella investerare uppträder rationellt och konsistent. Det vill säga, investerare kan få ta valg mellan alternativa vid att arrangera det. Alltså, hvis de ser på 4 projekt, så kan de också sätta 1, 2, 3, 4. Alltså, rangera det. Rangeringen må vara transitiv, flyttbar. Det betyder rätt och slett att hvis de sätter 1 foran 2 och 2 foran 3, så må de också sätta 1 foran 3. Transitivitet. Och hvis du har samma risknivå så och du har tillsvarande lik lösning på det, så vill inte det klara att arrangera det, så är det att det är indifferent mellan det. Klart att skilja mellan. Icke, alltså differentiera icke mellan alternativ som har samma risknivå. Och en investor är i stand till att specificera för en värd investering som är usikker ett exakt säkert, alltså ett exakt ekvivalent alternativ som är lika fördelaktig men som är säker. Och det är nog ett litet problem här. Och det är det som gör dock irrationell. Kan lagra dock irrationell något tid och vill. I midlertid, dessa 4, visst vi får rätt till att fungera, 1-4, så har jag en möjlighet att göra det jag vill. Nämligen och få den risken riktig. Vurderingar på. Och då ska vi köpa individuella aktionärer. Risikofyllda beslutningsalternativ. Och jag ska verkligen visa er vad som sker när beslutningarna flyttas vid hjälp av att för exempel risken ökar. Byter vi alltså beslutning. Visst du är rationell. Jag förväntar dig rationell. Vi konstruerar först, kort, enkelt, väldigt grejt att se på det här. För jag konstruerar det, och detta här är en sån nytteteori som egentligen alla bör ha en viss insikt i. För det är mycket lika viktigt för oss som privatpersoner som för en bedrift. För det, här har vi några väldigt intressanta problemställningar. Jag tror jag ska öppna den här så att jag får med mig lite av det vi hade inne på. Där. Ja. Aktionär I blir informerat om ett projekt som är tillgängligt. Vi antar det är så pass enkelt som det här. Vi tar utgångspunkt här ett projektresultat där du enten kan få 5000 eller du kan tappa 2000. Det är så pass enkelt uppsatt som det här. Vi antar att rätt och sätt i det problemställningen här så kan en närmast spöra sån. Vad är du villig till för att slippa det här? Vad är du villig till att betala för att slippa? Du slipper ju att ta spillesån när du kan gå på en högskola, inte sant? Det är en enkel väg. Du kan ju starta deras egen bedrift. Men då är det där alternativet. Nu är det bara en uppsida för dig. Du är drit heldig. Okej, vi fortsätter. Så detta är det projektet vi sitter och ser på i näringslivet. En bedrift. Låt säga du är nystartet. Vad? Likar du det här? Kanske inte. Många misslyckar detta här start. Men detta valget må du ta. Så. Nu ska jag vara smart. Det här är en måte att konstruera detta på som gör att det är rätt och slett möjligt att analysera. Och jag analyserar mot dig som privatperson. Som investor, inte sant? Inte någon annan. Och då tränger jag bara en index på nytta. Och det är den jag är ute att sätta upp. Då sitter jag och ser, vad är gunstiga tal att välja? Jag visste inte smart. Så tar jag och ser att det bästa alternativet, 5000, det får nytta 1. Och det dåligaste alternativet får nytta 0. Alltså minus 2000.
0. Plus 5000 är han. Jag sätter upp i en egen tabell här. Plus 5000 index är han. Och så skriver detta som nytten av, utility of, U plus 5000 är han. Och den andra biten, minus 2000, har index 0. Därför är nytten av minus 2000 är lik 0. Så knyter vi det två sannsynligheter till de två extremutfallen. För vi vet ju inte väldigt mycket om det här. Men vi kallar det P och en minus P. Helt abstrakt alltså. Och då kan du säga att det är P här som blir viktig om du går för detta eller inte. Självklart blir det det. För vad är du usikker? Du må ta ett valg før eller senere. Hva må P være for at dette er interessant? Se på det. Så vi går et skritt videre og får fram et begrep som heter Expected Utility. E og U. Ja, det setter vi opp en såpass enkel som sammensetning. Vi ganger den P-en med nytten av pluss 1000 og en minus P av nytten av minus 2000. Men nytten av dessa är ju gitt. Vi har ju allerede definierat det. Och vi uppnår därför med enkelt uppsätt och enkel matematik att detta är lik P. Alltså förväntat nytta är P. Varför fick jag det? Jo, det är på grund av indexen jag valde. Alltså ting faller väck. Så den förväntade nytta är lik sannsynligheten för det bästa utfallet vid vårt valg av tal. Och talet här är då den indexen. Så har vi med oss för nästa trinn. Benytter vi axiom 4. Och det är då jag kräver att du är rationell. Ja, det är jag slett inte säker på. I vilket som helst projekt där vi har två sådana utfall med en positiv och negativt, eller bör ju vara negativt, kan vara två positiva också. Två negativa är sjelden att se för då är det intressant. Finn en ekvivalent, identisk alltså, säker alternativ. Så jag utheter Circuit Certainty Equivalent, SE. Sikkerhetsekvivalenten. Det betyder att jag må ha förväntat nytta. Ska vara lik nytten av sikkerhetsekvivalenten. Det ser väl lite märkligt ut, men det är sånt vi skriver det. Detta tillstår det med att investeringen i aktionären maximalt är villig. Det aktionären maximalt är villig till att betala för att vara med på det osäkra projektet. Husk på att den kan vara negativ. Det betyder att han må vara bli betalt för att vara med. Så här är ingen restriktioner på fortime. Men det, vi får se vad som sker, kom ut av detta. Betalt för det osäkra projektet kan vara negativ. Och vi sätter han ut till nytten av sikkerhetsekvivalenten är då samma som förväntat nytta. Och då säger vi det rätt och slett slik att P gånger nytten av plus 5000, 1 minus P, nytten av minus 2000. Det blir också nytten av sikkerhetsekvivalenten. Han är P. Vi är nu i stånd till att bygga dessa nyttefunktioner för en värre investor. Men när man får det här talet här. Man, jeg krever det. Problemet er at dere har alle ulik aversjon mot risiko. Så hvis jeg ikke har spurt dere hva dere er villige til å betale for å være med i prosjektet, så har alle dere gitt forskjellige tall. Så, vi står for et uendelig antall nyttefunksjoner. En for hver dere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja. La oss bruke teknikken. Gå litt forsiktig frem.
Og det er nå det interessante kommer. For det er nå jeg krever dere rasjonelle. Investor, maksimalt beløp. Han er villig betale for å være med i gjennomføringen av prosjektet. Tenk gjennom på sannsynlighetene. P. Så antar vi nå at sannsynligheten for krona 5000 er 0,8. Og sannsynligheten for minus 2000 er da tilsvarende andre veien. For det gir summen av alle sannsynligheter i en, ikke sant? Og vi har to diskrete opplevelser her. En pluss 5000, en minus 2000. Og summen må være en av sannsynlighetene. For det utfyller alle sannsynlighetsrommet. Hvis det ikke har blitt en, så har du hatt andre alternativer. Han oppgir det med sikkerhetsekvivalenten til det usikre prosjektet 2000. Med 80% sannsynlighet for pluss 5000 og 20% for minus 2000. Dermed kan jeg trekke dette ut slik som dette. At nytten av sikkerhetsekvivalenten, altså nytten av pluss 2000 som han har oppgitt, er den der 0,8 ganger 1 ganger pluss 1, minus 0,8 ganger 0. Indeksen er 0,8. Helt enkelt. Men jeg måtte ha det i 2000 mann. Nå kan jeg fortsette. Men jeg... La meg ta noen eksempler på irrasjonalitet. Altså irrasjonelle investorer. La oss da anta at jeg kjøper en aksje her, for eksempel Statoil, eller et selskap A, for 4 kroner. En aksje. Den kjøpte jeg en måned siden, for eksempel. Det er ikke viktig. La oss nå anta at den går til krona 7. Hva er en børs? Hvis nå aksjonæren, mener at prisen, og da kan vi si virkelig pris, er krona 6. Hva gjør han da? Ja, da kan jeg si til dere med en gang at han har en stor tendens til å selge. Selg. La meg snu litt på det. La oss si han kjøper han for 9 kroner. La meg fortsatt si til dere at prisen går til 7. Hva gjør han, tror dere? Han nekter å selge! Han tror verden skal gå mot han igjen. Gå foran og alt mulig sånne ting. Han skal få igjen pengene sine. En helt annen beslutning. Totalt irrasjonelt. Klart han må selge. Han har en... Dette her er en aversion loss. Han kan fortsatt mene at prisen er riktige kroner 6. Men han nekter å selge. Aversion of loss. Stikk motsatt. Og nå han tjente penger. 2. La meg ta et eksempel til.
Och det är mer sån, det är kritisk. Det är Kahneman. Referens. Kognitiv psykologi. Behavioral finance. Prospect theory. Det är något helt annat. Låt oss då säga att 600 påfört en dödlig sjukdom. Det är en grupp och de har påfört en dödlig sjukdom. Alltså utfallet är inte bra. Du kan nästan tänka Ebola här. Liksom. Det är lite kritiskt. Men. Jag bara se att det fungerar. Vi ska se hur viktigt det är med presentation av problemet. Du får behandling. Välj behandling. Första förslag på lösning. Behandling A. Garanterat att 4 garanterat och berga 200 liv. Och behandling B en 33% chans på att alla vill dö. Vad väljer du? Berge, B-I-R-G-E, 200 liv. Vad väljer du? Kan jag få en avstämning? Vem har du vill välja att ha? Kom igen! Säg ifrån! Ingen som vill svara alltså. Klarar du att sätta dig in i situation? Vem är det vi väljer B då? Ingen som vill svara. Låt mig ge dig ett alternativ. Två. Egentligen hade jag lyst att du svarade. Jag är helt säker på att de allra flesta av er vill ha valt A. Stämmer det? Du måste protestera om du inte. Men ger du en alternativ behandling? Behandling A. Garanterat. Att. Husk på. Nu gör jag akkurat det samma. Jag skriver akkurat det samma som förr. Men jag bara presenterar det lite annorlunda. Att 400 personer. Vill du? Behandling B. En 33%. Shit. Så är det akkurat det samma. I ett försök så sa 72% den där, 28% den där. Ett annat försök
Så sa jag 78% här. Och då blir det 22% här. Totalt förskälld. Det är totalt irrationella. Så vi tränger normativa modeller som gör att du inte hamnar i denna situation här. Vi måste alltså sikra optimala beslutningar. Och för exempel till 6 kronor som du varit enig om här. Så det vi måste sikra att du inte kommer ut i en sån situation att du får sån aversion av förlossning. Det vill säga till dere, det är att en person som brukar slika värdemodeller som vi går igenom här, som vi ska visa dere, han ska slippa komma upp i den situationen här. Men det kräver att du kan ha modeller som fungerar ordentligt och som gör detta fullt möjligt att undgå. Det är därför du kan sitta. För detta är inte bra. Detta är inte bra i hela taget. Jag är nämligen förutsatt att du är rationell. Du är inte. Jag kunde gå till enklare skritt också och lagra dig till pengepumpen. Men det tar lite längre tid. Så det har jag inte tid till. Pengepumpen. Det vill säga rätt och slett att du ger mig stadig 1 krona och jag slipper ge dig något. Men det är bara att gå lite runt. Låt oss gå vidare här. Och låt oss nu ändra sannsynligheterna på 5000 till 0,4. Då blir 1 minus p 0,6. Så det är 60% sannsynlighet för minus 2000 och 40% för 5000. Och så spör jag igen till sikkerhetsekvivalenten. Det är minus 500. Så hvis han ska gå för det här så må han alltså få betalt 500 kronor. Med dessa sannsynligheterna. Och det betyder att han får en index på minus 500 på den sikkerhetsekvivalenten är lik 0,4 gånger 1 in den andra 0,2 gånger 0, 0,4. Detta gentas i ett oändligt antal gånger. Jag säger ett oändligt, men det är inte många du tränger. 3-4. Och vi finner det här med index för alla möjliga p mellan 0 och 1. Jag kan träcka upp en sammanhang mellan värdena i projektet. Alltså den där 5000 och 2000. Och nytten. Här ser du den. Den krumma. Den krumma, den är alltså konkav. Och i detta tillfälle, vid att vi går från minus 2000 som vi startar här, minus 2000 och upp till plus 5000. Och så ser vi här att han börjar. Ursäkta. Den ska fortsätta gå ut. Den vill aldrig gå ner. Och den funktionen kan du bara pröva att testa själv vad det blir. Så bara sätt ut för dessa två här. Sätt upp alternativen. Och så se på de punkterna som är fan på den ena och den andra. Så vill du se att dessa punkterna fick du här. Där är den 1. Och här nere som var 0. Så fick du 2 stycken till. En på 0,8 och en på 0,4. Finn punkterna där och här. Så trycker du den linjen i de 4 punkterna som är då. Den krumma. Varför krumman? Är det avhängig av sikkerhetsekvivalenten? Men han misslikar risiko. Jag har lagt den gröna linjen där, rätt och slett för att se att det är en linjär linje.
för att visa att han kramar. Så tar jag med mig också den kramingen där vidare. Bär pass på vad vi gjorde här. Och det var sikkerhetsekvivalenten som gjorde att vi fick till kramingen. Men då må du huska på att det är forskjelliga investorer. Men nu ska jag, före jag kommer fram till den andra typen, så kan vi ta med oss den där. Jag vill säga att förväntningen för första sannsynlighetspar, alltså husk på att förväntningen 0,8, 0,2 och 3006. Kan vara för långt att få på sikkerhetsekvivalenten var 2000. Långt under förväntningen. Så han kun ville till att betala 2000 för att vara med i den som spelar här. Men sannsynlighet på 3006. Därmed rätt och slett kan vi säga att förväntningen till nyttan av projektet, det vill säga det är 2000, alltid är absolut mindre än nyttan av förväntningen. Då är det risk att gå. Så för vi avslutar så bara sätter den upp. För att jag får följande tal. 0,8, vi var 0,94 på den 3600. Och då gick jag upp här på 3600. Så gick jag bara upp i kurvan här. Och läser jag av. Det är 0,94. Jag bara läser av. Då ser du med en gång att den är 0,8 är långt, långt mindre än 0,94. Och det är på grund av risikoaversion. Då tar vi andra sannsynlighetsparet efter pausen. Så ska jag också få med mig det som jag är villig till att betala för att gå på spelkasino i Las Vegas. Och så ett extremt viktig investor och som vi då ska senare benytta oss av när vi går in i optioner. Det är när du är risikoneutral. Så då har vi tre investorer. En med risikopreferenser och en med som är risikoneutral. Där må vi bara klassificera och så placera in i det nyttekartet. Då har vi pausa. Vi startar på igen 17 minuter över. Får dere 15 minuter.